Vi har skrivit separata böcker innan, både jag och Jonna, liksom lite mer självbiografiska. Och det här är också någon slags biografi vi har tillsammans från den dagen vi träffades. Och liksom hur vi utvecklades, vårt offentliga liv, kampen för att få barn, kampen för att bli vuxna liksom. Så jag på 17 när du signerar? Ja. Vi bryr oss ju väldigt mycket om våra liksom nära fans. Och vi vill ju alltid göra en grej där de har chansen till någonting bättre. Och då brukar vi ha att vi signerar de första böckerna som säljs. Och den här gången så tror jag att vi bestämde att vi ska göra 4000 böcker. Och det är sjukt mycket. Åh, herregud. Ja, hörni, ni vet vad som ska göras. Åh, herregud. Och vi har ont om tid, så det är bara att köra igång. Men vad är det här? Allt det här är inte 4 000. 4 000 är prioritet, för det är de som är köpta och betalade nu. Det var psykiskt dåligt. Ja, men du har ju gjort det här förut. Ja, men att behöva se det här. Du ska inte ens skriva. För jag är den som kommer få höra det här sen när vi kommer. Ja. Är du trött än, Daniel? Va? Är du trött än? Jag är ju riktigt, riktigt trött. Jag har bara sovit en timme i natt. Det är väldigt många böcker. Det är flera tusen böcker. Det går fort, men när man ser de här högarna så det känns som det aldrig kommer att ta slut. Jag vet inte ens vad jag gör här, helt ärligt. Fan, vad bra bok det blev. Det är så himla fint. Även alla såna här kapitel och sånt har varit skitsnyggt. Alltså. Den här boken betyder väldigt mycket, för det är liksom vår resa tillsammans, våra känslor, våra upplevelser. Och det ska bli väldigt stort att folk ska ta del av det där, och samtidigt lite läskigt liksom, i och med att det är väldigt liksom naket och nära inpå. Vad handlar boken om? Har du inte läst den? Har du inte läst den? Nej, den kommer precis hit. Du har inte ens läst Monster än, Jockes första bok. Har du inte det här på riktigt? Nej, men jag har lyssnat på ljudböckerna. Jag tror inte det. Alltså, det är helt sjukt att jag inte vet vad boken handlar om. Jag tänkte jag går en sväng och vila lite i bilen. Ja, skönt för det. Och så kommer jag tillbaka sen om en stund. När du är utvilad? När jag är utvilad, för då känner jag att då kan jag hjälpa er mer här. Kanske kan lyssna någon av våra böcker ner i bilen då. Det här kommer ju bli den bästa boken någonsin. Vilken del var det som rörde dig mest i boken då? Det var när ni pratade om att ni inte kunde få barn. Fast det är ju där hela boken går upp. Ja, men då har vi inte läst samma kapitel. Nej. Du verkligen inte läst något kapitel. Det känns ändå skönt att ha med dig på tåget nu de sista 2000 böckerna. Jag tror att du kommer pressa som ett jävla ånglok där inne. Mm. Nu har du ändå fått lite kraft liksom. Helt ärligt så tror jag att du kommer vika böcker så jävla snabbt att det kommer bli som jävla aircondition utav sidorna där inne. Ja då, Daniel. Nu är det dags. Hur känns det då? Nej, kom hit. Lägg av. Lägg av. Daniel, här är din position framför mig här. Jag fäller ihop och du packar. Det går så jävla fort. Ska du bara stå där som en åsna? De 10 sista ska man ju sätta ett nummer i så att de blir lite speciella. Nej, jag signar den sista. Ja. Det är skönt att du hjälper till med den sista, Daniel, faktiskt. De sista böckerna är att du kommer in och briljerar lite. Så, grattis till den som får den sista boken. We did this. Nej, inte... Nej. Yes, yes. Du och jag ska krama. Ja. Kom här, Daniel, du har inte gjort ett jävla piss. Kom här. Du har inte gjort ett piss, alltså. Jag är helt slutkörd som artist, alltså. Vi är klar för dagen. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.